ska till soptippen. Med basen? Ja visst, det är Transportarbetarförbundets gamla bas. Kan ni ännu känna doften av sommar och Timotej? Av regn som just slutat strila. Av lera under fötterna. Myran som gick precis på det ställe på ryggen där man inte kunde nå den. Just när man var inne i ett spännande kapitel stod och målade eller tänkte på ett korsord. Tre bokstäver finns på Skansen. Börja på A och sluta på A. Kommer ni ihåg känslan när björklöven äntligen stod som musöron och man fick klippa rosenbuskarna? Minns ni hur solen stundom värmde en in i minsta por och man blev så lat att man nästan blev snäll? Minns ni doften av nybakad sockerkaka och kaffe i det fria? Förr så räknade parkföreståndaren alltid succén i antalet sålda vinerbröd. Edvard Persson han sålde minsann 4000 vinerbröd. Kunde det heta. Det var då det, på 30- och 40-talen. Men som ögonvittne från sommarens kasinoturné vill jag säga, det var barn och blomma och en fika och 4000 vinerbröd. Så bullarna går igen, precis som många skämt. En god story kan man höra många gånger. God afton, god afton. Mår ni bra? Ja. Är ni glada? Ja. På gott humör? Ja, annars så drar vi igen trasan och åker hem om inte på gott humör. Vad roligt att se er. Jag tänkte just efter när jag gick in här ikväll att jag tror det är 25 eller till och med 30 år sedan jag var här sist. Så ni kan inte säga att jag tränger mig på något sätt. Ja. På frågan alltså, hur många av er välkomna vi var tvungna att börja? Förlåt, vi kunde inte vänta längre. Ja. Jo, för hur många av er som någon gång har sett en kasinorevy? Vill ni räcka upp en hand för att se, va? Oj, det var en så nära Stockholm är klart. Ja. Hur många som inte har sett, vill ni räcka upp en hand också? Så. Ja? Har ni bosatt i Sydafrika eller har ni varit så? Nu ska vi i alla fall försöka ha en trevlig kväll tillsammans. Och först ska jag presentera några snälla farbröder för er. Ja, det är jag som har så roligt namn. Ja, så vad heter du då? Dahlström. Vad är det för roligt med det? Ja, det har jag funderat på också. Men varje gång jag presenterar mig och säger Dahlström så säger hon, det var roligt att höra, säger hon. Tack. Gunnar Knas Lindqvist. Kan inte kalla det bättre. Hörru du, vad är det för bok du läser förresten? Den sensuelle männen. Får jag se om jag stavar mitt namn riktigt. Åh, vad kul att se dig. Ja, passa på. Ja. Ja, men vad kul vi har. Och vi har kul fortfarande. Ja, vi har det. Ja. Får jag fråga en annan sak. Vem är din bästa kompis? Just det, vän. Och vem är som enda sol hela dagen? Just det, vän. Och vem kan du alltid vända till när du kommer i knip. Just det, Ben. Oh. Och vem är din stora tv-favorit? Sten Broman. Gösta Kranz också. Utav alla så kommer du plötsligt in. Ja. Är det bra? Hemma? Fint, ja. Varför svarar du inte? Vad har du i mun? Bensin! Och du spottar ut här utan mig. Visst, där ligger 3 kronor. Ta frågan så att du. Ja, gör det. Hör du. Ja. Vem är din bästa kompis? Gösta Bernhard, ja. Och vem är som enda sol hela dagarna? Gösta Bernhard, ja. Och vem kan du alltid vända till när du kommer i knipa? Gösta Bernhard. Och vem är din stora tv-favorit? Lennart Hyland. Gösta Bernhard i egen hög person. Ja. Jag har hört talas om allt som du har skrivit för tv och radio. Asses, det är bara bagateller. Ja, det är det jag har hört.
Nu ska vi vara snälla mot varandra. Du. Jag ska tala om för dig, det sista tv-programmet jag gjorde, eller senast om man säger så, hoppas jag. Det, efter det så såldes det massor med tv-apparat. Jag vet, jag sålde min. Kassi, gamla kassin. Tänk vad kul vi hade på kassin. Ja, säg något. Jag ser exempel en kväll när jag sa plötsligt, titta där sitter Anita Ekberg, och så var två flintskalliga här. Kommer du ihåg det? Nej, det kommer inte jag ihåg. Ja. Aha. Ja, men du kommer ihåg när jag sa om Stig Järrel, att han gjorde så mycket reklamfilm för Marabou, så han stod på ett ben när man pratade med honom. Kommer jag inte ihåg. Jo, jag fullkomligt vräkt ur med lustigheter där. Det kommer jag inte ihåg. Ja. Det är klart att en del följer pladask till marken. Ja, det kommer jag ihåg! Vilket minne man har. Åh, Gösta. Alltså, vem är din bästa kompis? Gösta Bernhard. Gösta Bernhard. Och vem är som är en sol hela dagen? Gösta Bernhard. Gösta Bernhard. Och vem kan du alltid vända till när du kommer knipa sig? Gösta Bernhard. Och vem är din stora tv-favorit? Hör du, jag tittar aldrig på mina egna tv-program. Nu ska ni få träffa några gamla kasinobekantingar. Kommer ni ihåg min halvsyster? Pappa, ska du ta vägen? Jag ska gå och mjölka. I den där peruken? Nej, i den där hinken. Hej! Vad gör du för någonting? Jag vinkar och ger åt en släkting. Ja, men varför skriker du så förbaskat? Vi är släkt på långt håll. Vad gör du för någonting? Jag tvättar alltid, det är radio. Och du, vad gör du? Vattna blommorna. Men finns det inga blommor? Finns inga vatten heller. Gösta, det är telefon till dig. Hallå? Nej, men hej älskling. Ja, inte det. Imorgon kväll då. Jag säger det. Mm, samma tid. Samma plats, samma... Ja, puss, puss. Och kram, älskling. Det är din fru. Titta, spegeln. Va? Vad ser du? Mitt ansikte. Gudskelov, jag trodde det var mitt. Och nu kommer Karlsson att leka med på tefar. Ja, jag kommer strax. Bengt Fältars. Gunnar Nilsson LO. Olle Söderlund TV2. Olof Palme. Och nu kommer den stora magiken Gunnar Knas med sina magiska ringar. Pastor Ludvig Jönsson. Stopp, vad ska det vara? Ringhals. Hej ungdomar. Det ska vara uppåt kammat. Tänk hörni, skräddarna på Kanarieöarna är ganska fantastiska. Visst, där kan man få sån här rock syd på en enda dag. Det syns hör du. Nej, bästa pojken, kom tillbaka, du har någonting som putar ut bak till. Alltså det är skräddarna, han är inte färdig med fodret. Hallå, det är drån. Ett drån? Drån? Ja men du har ingen pistol. Jag är vapenvägrare. Vad har hänt här nu då? Ja, jag körde huvudet i väggen. Ja, men då är bandage som foten. Jäklar, då har det glidit ner. Vänta, vet du vem det är som går så här? Nej. Det gör jag. Vänta, vet du vem det är som går så här? Ja, det gör du. Nej, det gör han. Du ska vara seriös så att du inte bråkas. Vänta, vet du vem som kommer här? Nej. Det är jag. Det är du. Kör du igen? Nej, du har förändrats. Men han blir gagg. Jag stod ju bredvid dig nu, Särplan. Ja. Du ser yngre ut, tycker jag nu. Ja, jag gick ut där. Gå ut igen då. Ja, blir det barn, du vet. Hör du, Fabian. Carl Gustav, tänk när man var grabb en gång. Kommer du ihåg? Ja. Om vi gländar på vår minnesridå blir det en nostalgisk sång. Man var ung och grön, precis som miljön när man var grabb en gång. Med pappa för branting som kvanting man var på Gärdet första maj bland tal och sång. Vi hoppa hage då, pappa var krage då, när man var grabb en gång. Det var matinéer som gav oss idéer, som Färbanks man var på språk. Så rosmärk i pannan
Det hade varannan när man var grann en gång. Och tjejer fick griller när stiller en dag. Fick se en tjej som tvålade dagen lång. Hon som stod där och smita blev gudomliga Greta när man var grann en gång. Ja. Såna tider det var, det var bistra tider. Bistra tider var det. Ja, vi hade inte råa koks i kaminen. Vi hade blomkål. Och vi hade inte råa blommor på tapeterna. Vad hade ni då? Vi hade bara vaser. Oh. Ja. Och ingen mat hade man i tarmarna. Nej, ingen kraft hade man i armarna. Det hade du aldrig haft. Och jag kommer ihåg, vi var så fattiga. Vi hade inte råa glas i fönsterrutan när vi hade tomflaskor. Jävlar vad det skramlade när man vädrar. Och sen kom depressionen. Det var depression, man gick med hål i skon. Tiden var trist och vrång. Farsan var jobbarlös. Och man svalt och man frös när man var grabb en gång. Pappa deppade med samma, men mamma var strång. En dag blev hennes kappa plötsligt trång. Snabbt om till BB for och så fick han en bror när man var grabb en gång. Norrby vidare på stadion. Farbror Sven kom med radion. På Kristallen man hörde sån. Putte Kockrydell och Pära. Jag tog olympisk brons med ära när man var grabb en gång. 24 var året när håret det föll. Min mamma singlade sig på en salong. På gatorna visslade vi Kaljärars melodi. Vilken då? Närsynta Bofinken Knut. Och Gärna skriver det. När man var grann en gång. Arneborg var vårt hopp. Vi fick sex dagars lopp. Ernst Rolf sjöng i bussaronger. Det fanns strömbad med polo. Charles Lindberg flög solo. När man var grann en gång. Harry Persson i ringen som ingen slog till. Och vi fick kors och pingpong och majong. Charlton var dansen då och kjolen var kort som så när man var grabb en gång. Sen kom Margit och Märta och Elsa med hjärta. På Djurgården fick en ballong. I en pool blom man fria och jag kysste Ria när jag var grabb en gång. En flamma blev mamma till Palme en dag. En kompis han fick landshövdingssalong. Och ut i vårat gäng spöar vi Nicolén. När man var grabb en gång. Ja. Där hittar vi när man var tjej en gång. För den som vittnar nu var parken något fint. Jag missförstår mig rätt. Det var fint på det sättet att man kanske legat på något beredskapsjobb och gallrat betor hela veckan. Och när lördags eftermiddagen kom, ja då stod man där i handfatet, tvagade sig och försökte få bort lorten under naglarna, satte papiljotter i håret, strök bomullskjolen, provade olika blusar och lånade läppstift av flickan bredvid. Man var spänd. Man skulle se artistuppträdanden. Och kanske skulle man bli uppbjuden. Ni som är aningen yngre än jag, ni känner inte igen er. Varken när det gäller vinerbrödstoften eller det där lite högtidliga. Vad tusan det är en bärsan brud och håll igång, vad snackar om? Ja, så kan det och kunde det väl också vara. Supen i buskarna, prasser med flickor, råkor med härskapspojkar som smugit sig till parken för de trodde de skulle få tag på mer erfarna flickor än de som bestods i det egna umgänget. Men det fanns också lust att se vad scenen hade att erbjuda. Jag växte upp vet du, i en liten stad, Västervik. Där folkparken var det centrala nöjet kan man säga. Så jag såg i teater 3-4 gånger i veckan. Var det olika sällskap som kom.
bland annat centraloperetten 1, 2, 3 hette en av dem. De spelade tre operetter på en tredje lördag söndag, tre olika. Så kom det färgårdspjäser, dramatiska pjäser, revyer och solartister. Sen taget det man roade sig med. Man fick ju mycket kultur på köpet. Ja. Fick du vara med någonting eller? Ja, jag staterade flera gånger. På den tiden var det så att man kunde dra runt med alla som skulle vara med statister. Så eftersom jag spelade amatörteater så fick jag vara med någon gång. Och sen en replik hade jag också en gång. På småländska mitt uppe i den högsvenska replikkonsten. Hur låter det? Ja, eller hur har du det idag, Karin? Har du det bra? Ja. Ungefär så. På den tiden fanns det alltså publik för fyra gånger i veckan i parken. Ja, kolossalt. Det var ju så billigt att gå dit också. Man kan köpa årskort och det kostar knappast någonting alls. Och så hade jag den fördelen att jag var god vän, min kamrat. Han var son till folkparkschefen. Så på så sätt så, ja, så tog om efter till det, vad heter det, preskriberat. Så det var ännu billigare? Ännu billigare, det kunde inte bli billigare. Den första parken hittar vi i Malmö 1893. Men den var inte enbart ämnad som rekreationsplats. Den, liksom andra folkparker som byggdes upp, var också politiska mötesplatser för arbetarna. En plats där man fick vara i fred. Man var på egen mark och hade skapat parken själv med egna händer. För att finansiera det hela tillkom så småningom kaffeservering, skjutbana och dansbana. Och så byggde man en liten estrad där bondkomiker, dragspelare och en och annan vissångare uppträdde. Det var från början inte särskilt fint att uppträda i parken. Och det var väl först i Gösta Bernhards ungdom som man fick se riktig operett och dans. Som man ser skrivna på ett gammalt plank.
Nästan alla visor slutade i regel med att någon flicka blev en barn. Oh, den lyssla karn! Efter sådana visor var den tidens ungdomskrabbar stora barn. Fastnade i garn. Men när undervisningen i sexualupplysning blev så lönig var man även flödig med sin lilla käka fräckarsal som öppet sig. Har du sett? Korsettens knut, jag känner att det är någonting som måste. Nu är det dags igen, nu är det dags igen. Nu springer mannen som en liten taxi igen. Med en kastet ros, skjort och tajta jeans. Under skjorten ner. Jag skulle hälsa och tacka. Oh, vad ni ser pigga och rödnästa ut. Och energiska. Och det är bra, för energifrågan, det är ju den stora frågan idag. Ja, jag förstår inte det här bråket om vi ska ha olja eller kärnkraft. Vi har ju elektriciteten. Ja, låt oss hålla oss till den. Den är både giftfri och blyfattig. Spola kröken, uppmanar man, och så ber oss tära alkoholfritt. Samtidigt varnar man för att en ny istid skulle vara på väg med kyrknölar och åkarbrasor. Men när det gäller alkohol och energiproblemet så har jag löst det på mitt alldeles lilla speciella sätt. Jag har nämligen öppnat en liten garnbar där mina kunder kan få både något värmande och uppiggande. Spolat, drickat, framför stickat. Ridå! Titta på lilla herr Ullman, är redan på plats. Hej lilla gubben. Hur står det till i lilla nystandet? Det är lite tillfrostrat idag. Kan få en luva gul. Ska vi ta en liten sexa som vanligt? Nej, vi tar en liten åtta som vanligt. För det är ovanligt tillfrostrat. Ja, man får tacka. Sitter du här, gamla helille kompis? Ja. Sitter du och maskar? Och nu bara går på i ölstrumporna. Vi tänkte nu bjuda på lite vitsar och lustigt från textilbranschen som vi har med då. Var bara en stickreplik. Nu kör vi bara det. Vad har du i påsen? Körsbär och blåbär. Körsbär och blåbär. Jag ser det inte. Nej. Det är en bärkasse. Ja. Vaktmästaren! Nej, håll det på mattan, för nu ska vi inte rya. Får jag beställa en pullover? Enkel eller dubbel? En dubbel norsk, tack! På tal om det, har du hört den sista norska historien? Ja, jag hoppas det. Ja, det är serverat. Oj, oj, det är den första idag, hör du. Undrar om jag får ner den. Där satt den nu. Det värmde lite grann. Fan lite på, Torf. Oj, nej. Jag beställde väl för pocken icke hela hardangvidda, eller? En liten egen surfertur. Nu gäller det att kunna tröja utan pul. Det är ett norskt rim där. Ja. Jag tycker att du kör lite hårt med pullovers. Tycker du? Jag känner en fru som gick ifrån sin man bara för att han körs hårt med pullover. Nej. Jo. Vems man var det? Eller vems fru var det? Min. Får jag beställa två pullover till fort? Ja. Och det var en baddare, hörde du. Det verkar vara hemkört. Men där nere! Mitt ner, mitt på magen, mitt på kvar. Sitter jävelen som väntar på ett kvar. Det värmde, hörde du. Du kommer att hamna på Vängarn. Nej, det tror inte jag. Det ligger så avigt till.
Oh. Ja! En tvärande, hör du. Den där får nog bita av. Nej, den sattes i huvudet direkt. Nu är jag färdigpackad. Får jag betala? Lämnar jag handpenning? Där inne har... Får jag en black and white? Du skulle spinna då. Far, jag har bara fått det när du var gul idag. Ja, all right då. Det vet jag, ska det verkar vara importerat, tror du. Varför tror du det? Tullbarn. Får beställa två vristvärmare, men det ska vara två av en rätt. Det river bättre. Hoppsan! Oj, här tappat! Det ska vara den där lilla bussningen där. Lilla pulsen, den andra pulsningen. Nej, jag satt i galen stupor då. Nu är du söt då, söt, ja. Du, va? Får jag se dig på en liten tumvant? Du är galen! Jag ska köra bilen här. Jag kan åka fast. Som rattjurist. En liten tumvante får du inga promille av. Nej, jag ska försöka virka mig hem nu. Bara resten om till grönt någon gång! Det är inte så till. Du! Va? Ska du hem och sova? Ja, jag ska hem och sova. Ja, men då måste du ha en sleepover. Det lär inte fanken komma hem till kärringen och lukta ylle. Ja, man har på sista tiden pratat en hel del om miljöproblem. Och faktum är att dagens folkpensionärer, de har också ett litet miljöproblem. I vår serie Udda yrken så har jag ikväll bestämt möte med någonting riktigt i hästväg. Hej du, välkommen. Det var väl länge sedan du fick gnägga? Jag har aldrig fått gnägga. Nej, det har inte varit din avdelning så att säga. Nej, aldrig. Ja, i många, många år har du varit bakdelen på hästen Vanja. Det har varit din centrala livsuppgift så att säga. Men nu är det slut. Allting har ju sin ända. Ja, just det. Ja, hästen Vanja var väl framförallt barnens stora förtjusning. Jag minns själv sedan många kvällar på stadions is. Och ja, ser det med också i tv. Ja, de säger så här att tv, det sliter på ansiktet, men det har jag bara inte haft någon känning utav. Snarare tvärtom. Ja, ja du är alltså pensionär nu och har liksom galopperat färdigt. Sätt dig. Ja, jag kan stå ett tag. Ja, jag har gått i den här riktningen. Ja, just det. Ja, det kan hända. Jo, tack vare facket nu så... blev jag också ett inlägg i den miljödebatten som har varit nu. För var det väl inga som egentligen intresserades för oss i det här yrket. Det var många gånger trångt och instängt under hästhuden och sådär, men kamratandan var god. Ja, min fru brukar gnälla ibland över att jag står lutad över en het spis en hel dag, och då vet hon ungefär vad jag stått lutad. Rena härdsmältan. Mina föräldrar, de drömde väl en gång att jag skulle bli något framstående, och då blir jag närmare det motsatta, tycker jag. Visserligen man har varit stort arsel i hela sitt liv. Men min kompis, han som har haft huvudrollen... Nu går man till och vitsar. Hörde du vitsar? Det är med huvudrollen. Jag menar han som går framför mig. Ja, just det. Ja, just det. Din föregångare. Ja, just det. Han har fått både gnägga och skratta han och så, men det är klart, en bakdel ska ju helst inte höras. Men du...
Det har väl varit ganska riskabelt jobb också. Jag menar, som bakdel så blir man ju ofta slängd en hit och en dit. Ja, det har hänt mycket på det området. Jag kommer ihåg en gång så var, stukade jag foten, va? Ja. Och då skickade de efter en veterinär och den tog vad han tänkte skjuta mig. Men som medlem då i både Teaterförbundet och Djurskyddsföreningen så klarade jag mig ur den knipan. Och ja, det där sista lät ju intressant, måste jag säga. Men det var inte någonting som hände upp på Skansen, vill jag minnas. Tror jag inte. Var det förra våren eller var det... Var på våren? På våren, ja. Ja, då var det... när stallbröden har sin vårgalopp. Jaha. Jo, jag skulle galoppera med en massa unga på ryggen. Mm. Och jag galopperade. Och jag visste inte ord av. Jag stod mitt på golvet hos djurens konung. Djurens konung? Nils-Erik Bärens. Ja, du fick väl han sitt gott skratt för det. Han blev dödsallvarlig. Han skrek: Maj-Britt, ta in whisken, bröderna kartat det här, sa han. Men det är ju västernbild. Ja, det är han som är västernbild. Ja, just det, bild på västern. Ja. Men hörru du, från ett till annat, har du funderat någonting på framtiden? Ja, det gör jag, alla människor mer och mindre. Men nu vet jag i alla fall hur en arbetslös känner sig när han blir för gammal i förvärvslivet liksom. Men jag har lite svårt för att stå i skymundan och vifta bort flugor med svansen. Det är inne med deltid. Och AMS, de har skolat dem till finstatist. Sådär, ja, grattis. Tack ska du ha. Kul. Ja, det kan alltid bli en liten början. Ja, som sagt. Ja, ja. Och då tog jag då och gick till honom TV-hjälm. TV-hjälm? KV-hjälm menar du? KV-hjälm. Ja, just det. Ja, han tittade på mig och sa att du är bara en halv häst, sa han. Ja, så du ser det, sa jag. Ja, man får en viss blick när man har registrerat en tid, sa han. Så här. Och så frågade han mig då, kan du mumla, sa han. Ja, det är väl det enda jag kan i det här stadiet, sa jag. Så jag fick plats då i godnatt jord där. Han är väldigt hygglig på det viset och har mig i sina tankar när det gäller sånt där. Ja, det kanske är baktankar. Ja, du menar på det viset, ja. Ja, just det, var så jag menar. Du, en annan sak jag tänkte fråga är, vad heter du liksom privat utanför den här munderingen? Baktankar, vad fan får du alltid på? Du håller på att hitta på en massa saker. Baktankar. Ja, men det är allvarligt. Ja. Vad heter du liksom privat? Ja, förlåt mig. Jo, jag heter Eslöv Lund. Eslöv Lund. Heter du Eslöv i förnamn? Det var nämligen så här att mina föräldrar, de döpte mig och mina syskon efter städer, va? Jag har två äldre systrar också som heter Mora och Nora. Och min yngsta syster är nu född i Kalmar och döpt i Haparanda. Varför fick hon inte heta Kalmar för då? Kalmar, det är ett pojknamn för mig. Yes. Ja, det blev det. Har du rädd om ni vet? Nu är det dags att lösa upp. Ja, dags att lösa upp en liten byråsätt. Varsamt och kokett. Mina herrar smyga. Egentligen var det inte förrän i mitten av 30-talet som de stora stjärnturnéerna kom till stånd. 1931 hade Kungliga Operan brutit isen genom att skicka ut en föreställning. Och så småningom var det dags för sådana namn som Gösta Ekman, Pauline Brunius, Viktor Sjöström och Inga Tidblad. Får jag betala? En liten tumvante får du inga plomhylla av. Nej, jag ska försöka virka mig hem nu. Bara det slår om till grönt någon gång! Gösta Ekman den äldre påstod sig ha fått en av sina finaste komplimanger i parken. Man hade spelat en allvarlig pjäs och han höll på att sminka av. Plötsligt knackade det hårt på logedörren och en stor, kraftig, arbetsklädd kar fyllde dörröppningen. Han stod där tyst och såg på Gösta Ekman.
Han svalde och svalde. Och till slut stod tårarna upp i ögonen på honom. Så sträckte han fram sin stora näve och sa: "Jävlar anamma Ekman!" Så vände han sig om och gick. På gamla dagar har jag fått vara med väldigt mycket olika. Men man har ju, det tar så lång tid att lära sig det här yrket. Jag har ju själv varit med och sett vad efter man kommer underfund med hur man ska göra och sådär. Lär sig av andra. Så man blir aldrig full här. Men därför är det kul att få göra olika uppgifter. Man får inte vara skraj för det, va? Man får, det, man måste ha självdisciplin. Hålla sig hårt i tygen sådär. Fixa till det. Sen håller uppe konditionen lite grann. Livskraften hålls upp genom att man måste vara i form, va? Det går inte att slappa. Ja, jag tycker det är svårast att vara rolig. Det är svårt. För att när det kommer med, om man säger dramatik, den är skriven exakt och väcker de känslorna direkt. Humorn är så olika, va? Alla människor har inte samma slags humor, om man säger så. Man måste pendla mellan olika. En del tycker tjockt är smaklösa, en del tycker det är fantastiskt, genialt. Det är otroliga aspekter på det där området. Det är en väldigt vid sektor som är svår att tillfredsställa. Fråga, fastar ni? Bantar ni då? Flickor. Inte. Kör ni med jogging då? Sitter ni bara här och degar? Och flickor, jag kan tala om för er. Jag har gått igenom alla turerna. Jag heter Filmat med Mona Tumba. Jag har svettats min lillbab så jag har sprungit på toaletten med Sune Lavemang. Och nu det här sista, hör ni, med bananskalet i husmodern. Det är väl genialt, flickor. Flickor. Har ni inte prövat det? Himmel och plättar. Har ni inte prövat bananskalet i husmodern? Det är ju ett måste för oss flickor som vill hålla igång lite. Hålla stylen. Nej, men flickor, då måste jag berätta. I enkla, jag ställer bara kassen där. Jag ska berätta en enkla ord att också alla kan hänga med. Det är mycket enkelt. Man vaknar som vanligt och sängliggande. I bästa fall. Och innan man har fått nattlinjen till ögonen så trevar man sig ut i badrummet. Och där ligger bananskalet. Och så kommer man där och så släpper man, så halkar man och sätter sig på akterkastellet. Och platta till det. Bakstudset kallas det för. Är inte det genialt? Men sen får man inte ligga kvar där, utan sen ska man hastigt upp. Och flott elegant ska man ta upp det där bananskallet. Sådär. Tror man. Men det gör man ju inte. Nej, vet ni vad man gör? Man gör precis som pajasarna brukar göra på cirkus, ni vet. Alltså man böjer sig ner för att ta upp bananskalet. Men just när man ska ta upp själva skalet, då sparkar man iväg det sådär så det far iväg en himla bit. Va? Är det inte genialt? Och så där är det bara att hålla på så länge bananskalet och humöret håller. Det måste ni pröva, flickor. Det är nyttigt för diafragman. Ni ser väl själva? Jo, men det är skithäftigt. Ja, det säger jag, tycker det är ballt. Jag kör stadigt överallt var jag kommer, så kör jag med det. Här i morse så kom jag då här till Nyköping. Och då klädde jag på mig så här förut och joggade lite. Så här tog jag min lilla röda på mig. Och så var jag ute och joggade Storgatan fram. Så kom jag där någonstans. Så får jag se att det ligger ett bananskal. Och då böjer jag mig flott ner så här för att ta upp det.
Då kommer en äldre karl och ska stiga på mig. Går den här bussen till Södertälje? Ja, det, hade han stigit på mig hade jag kastat av honom vid nästa hållplats. Det finns gränser för vad man vår service i samhället, flickor eller hur? Himla plättar. Sånt kan hända. Men vi har ju så mycket annat att glädjas åt, flickor, om ni tänker efter. Det gör nu än. Jag tänker alltid efter. Dagen efter så bra. Jo, vad heter det, Saxons veckotidning? Såg ni löpsedeln förra veckan? Åh, de hade en jättestor löpsedel där det stod en flicka i sina bästa år. I min ålder alltså. Kan ni tänka, flickor, hon hade blivit av med 80 kilo på en gång. Tänk er själva, flick, 80 kilo. Himla plättat. Jag fullständigt rusade iväg och köpte tidningen. Men det visade sig att det var hennes man som hade gått ifrån henne. Jag är så happy sen joggingen kom in i mitt liv tack vare Bengt Bedrö. Flickor, jag måste erkänna, jag avgudar Bengt Bedrö. Tycker ni inte han är nuttig? Och har ni sett vad sött han joggar sen? Han har blivit så fast i köttet, sa han. Det är annat än när han satt och gubbat till sig i tv-rutan och nötte byxbakens spegelblank. Sportspegeln eller vad det är. Ja, han har gjort så nytta. Han har lyckats med det som alla politiker har misslyckats med i alla år. Han har fått svenska folket på fötter igen. Brukar jag säga. Ja, men det är väl förståndigt sagt. Flickor. Håll på. Nej, håll inte på er förresten. Jo, ja, va. Han är så underbar. Han har fått alla på fötter. Till och med min lille man hemma. Han har börjat jogga. Han hade såna stora besvär med sin mage. Han kunde inte få igen byxorna runt om magen. Och jag hade inte tid att springa den rundan. Nej, jag har ju en egen rondell om jag säger. Men Bengt Bedrup, han är så hygglig den där pricken. Så han skaffa min make en sån där. De här nya, vet ni, tajta, blanka. Ni vet vad man heter. Himmel och plättar. Jo, Superman overall. Alla karlar vill ju vara stålmän nu för tiden. Det var bara det att trosorna var alldeles för tajta för min lilla gubbe. Så man har redan vikt en plats åt honom i Adolf Fredriks skosskör. Men vi har, som jag sa, så mycket att glädjas över, flickor. Vi har blivit tillägnade en bok, vi som vill hålla igång lite. Det är en amerikansk professor som heter Goddard. Han har skrivit en bok som heter Älska dig slank. Det är bara att sätta igång, flickor. Inte här. Men det är så spontant. Jo, det är underbart. Älskar dig slank. Jag menar, vilken flicka vill inte. Vill inte. Slank. Jag sa till min lilla gubbe där hemma, nu gäller det att hålla igång här, sa jag. Han fullständigt slet av sig morgonrocken och pyjamasen och ut och joggade. Jag förstår inte vad det är för fel på svenska hemmafruar. Vi har fått ett så fruktansvärt dåligt rykte på hela kontinenten. De pratar så mycket bajs om oss som ni bara visste. Vet ni vad de säger? De påstår att vi svenska hemmafruar, vi är så dåliga i sängen. Vad säger ni om det, flickor? Att vi skulle vara så dåliga i sängen. De säger att engelska hemmafruarna, de är så underbara hemma i sängen. Och säger, I love you, darling, darling. Wonderful, wonderful. Det är väl ingen konst, de kan ju språk. Det är likadant med tyskorna, de säger Liebling, ich liebe dich, wunderbar, wunderbar. Och de där äckliga fransyskorna. Har ni sett dem där?
huset. Amour. Och svenska hemmafruarna, de säger: Jan-Åke, nu tror jag snart vi måste måla om taket igen. Det här är Stig Bergendorf i firma Bergendorf och Bernhard. Det är en gammal firma nu, va? Ja, det är en gammal. Vi började samarbeta 1932. Vi var klubbkamrater. Det var Gus och det var Holger Höglund, Gustav Olsson, Holger Höglund, Gösta Bernhard och jag. Var det idrott alltså? Det var en idrottsklubb jag gjorde på den tiden, vet, när idrottsklubbarna finansierade sina verksamheter med amatörrevyer. Bingo fanns ju inte på den tiden. Och sen när Gösta och jag startade Casino 41, då tog vi med oss Gus och Holger. Så vi var samma gäng då. Sen det här med folkparkerna, det hände efter vi hade fick ett genombrott 1943, då med Sista skriket, och fick ett anbud att åka ut i parkerna. Va? Och jag hade aldrig, och inte Gösta heller, vi hade aldrig varit ute i parkerna. Kurt Löfgren, som, han var gammal parkartist, men Holger och Gösta och jag, vi hade ju aldrig varit ute i parken. Och jag var, hade han om scen, jag var inspicerad precis som Christel är idag här i Vima. Och på den tiden fanns ju inte bussar, det var ju beredskapstid och Sverige var, du vet, isolerat från utvärlden. Inga människor kunde komma ur landet, utan så parken hade ju jättefin säsong då. Överallt var man var på små orter, vet man, 1000 personer, fast samhället inte var mer än 1000 personer, och vi hade 3, 4, 5 tusen personer på en del ställen. Det var otroligt. Och jag, min funktion var som sagt att bygga upp scen, eller se till att scen blir uppbyggd, sen spelade jag gitarr i första akten, så skötte jag ljuset i andra akten, så packade efter föreställningen var slut. Jag hade mitt honorar, var, jag hade 15 kronor i gage och jag hade 15 kronor i dagtraktamente. Det var där jag la grunden till min förmögenhet. Ja. Men det var en otrolig tid i alla fall. Men dessutom så fick inte vi åka buss som man gör idag, utan vi åkte järnväg. Va? Hela sällskapet åkte tåg, och dessutom så hade vi en rekvisitavagn med både fonder, kostymkyrkor och svettstycken på en vagn som man varje dag. Det första jag fick göra var att åka, eller se till att jag beställde en ny järnvägsvagn, öppen järnvägsvagn, som skulle stå vid lastkajen när jag kom, när föreställningen var slut. Och så hämtas den då av lastbilar från järnvägsstation upp till parken. De fick inte, det var för det mesta med järngasbilar, på några ställen kanske de fick bensin, jag vet inte. Men så, alltså, då vet jag, det rolig sak, det var i Emmaboda. Där kommer de hämta den här teatervagnen med en häst. Och vi drog upp till parken och scenen blev klar och vi spelade. Och sen när föreställningen var slut och vi hade packat vagnen, så sa vi: vad är hästen då? Nej, sa de, hästen måste sova. Och då fick jag och 5 scengubbar dra den där stora teatervagnen genom Emmabodas gator på natten. Oj, vad många äventyr. Det är klart att turnélivet idag är lättare än förr. Jag menar, om man tänker på själva resättet. Men tänk er själva. Packa varje dag, resa, nytt hotell, packa upp, dekoren ner, rekvisita upp, högtalare ner, ljuskläder upp, ner, nya platser, nya resor. Så. Jag vill gärna med den här bak, så jag kan inte placera ut dem för det är färdigt. Christel Engman, nu kan du ta en liten paus. Kan du inte berätta vad ditt jobb består i? Här är folkparkerna bara, menar du? Ja, det är ja. Sätta upp scenen, täcka in, hänga upp vår inteckning. Hänga upp alla ridåer, allt. Ställa ordning på möbler, det är all rekvisita. Placera ut skådespelarna med kyrkor. Och... Får tala om vad kyrkor är? Kyrkor, det är klädkamrarna. Ja. Kläderna fraktas.
placera ut dem. Bäst som möjligt att de som har bråttom till scen att de hamnar närmast. Och tjejerna och hamnar ju alltid lite längre bak i orkestern. De får ingenting om det inte finns något. Du basar alltså över varje scen dit ni kommer? Nej, jag hjälps åt hemskt mycket hjälp av Bengt och Alin också. Han som sköter ljuset. Ja. Hjälps åt. Ja. Men ni kommer att ha nya hjälpredor varje kväll, olika killar i parkerna. Nej. Ja. Det är lite jobbigt för att man tycker att alla kommer in i viss rutin när de kommer på det här med turnén. Ja. Skådespelarna kommer in med sin. Ja. Men alltså jag får helt nytt varenda kväll. Ja. Alltid nya problem som kommer. Att det är för litet, för lågt i tak och för trångt. Det får inte plats. Uttaget allting som påverkar är nytt hela tiden. Det blir lite tjatigt och undrar vad jag har sagt här ikväll. Nu har jag glömt någonting. Jag kommer på det sista sekund. Ska jag ta en bild? Här är vi gamla. Äntligen framme. De har inget tvättställe. Under föreställningen hjälper jag till med att bära ut kläder och bära in kläder. Hjälper Gus byta om. Av och på med snabba bitar. Sen när föreställningen är över? Ja, sätta igång och riva, packa, plocka upp rekvisitan, tvätta, preparera. Det är något som har gått sönder, vi gör det antingen innan eller efter. Det är så mycket små saker att hålla reda. Är du stark? Ja, jag har blivit ännu starkare. Jag har fått skinn på näsan också. Dubbel bemärkelse. Jag har hört det. Faktiskt. Det är andra toner än hemma. Det är, det. Ja. Det är inte lilla mjuka rara Kristel längre. Nej, inte på något sätt. Inte fysiskt heller. Skådespelarnas prestation är lite grann också beroende av ditt jobb innan. Att det är ordning på scenen. Annars kan ju inte de sköta sitt arbete. Ja, det gäller ju att veta var de går och att det finns utrymme. Yeah.
Då säger skålar på varv, skogsindustri och massa fabriker. Då står det inte samma. Tillbaka till Casinorevyn där man också har mellanakt.
mellannakt. Och medan vi, publiken, går ut och lögar oss i kvällssolen tillsammans med en kopp kaffe, gör man i ordning för nästa akt på scenen. Skådespelarna pustar en smula, byter om och råkar någon fylla år. Ja, då får allt någon se till att pausen får en extra kick. Första gången. Ja, du har en annan linse då. Ta en du. Nu kommer mig. Vi tar inte nästa pös idag. Ja, jag blir ju gammal. Jag blir pensionerad i den här kor. Det är som min far sa. Och skadrum som ska trycka ner dig. Thank you.
blomst i handen, Rosa. Ja, jag undrar, är det Rosa själv? Nej, hon är utsprungen. Det kan man ju tänka sig. Jag undrar, har ni blomsterförmedling? Ja. Ja, vad bra. Kan ni skicka mig till London? Jag är fikus. Sergels torg i Stockholm är väl både känt och ökänt. Där låg det gamla Klara. Där tryckte man de stora tidningsdrakarna. Tryckte gjorde också gatflickorna under skylten sport, jakt och fiske. En dag kom grävskoporna och sopade bort gamla Klara. Och då försvann en mycket känd Stockholmsprofil, Klara Bohemen. Ja, är det sexigast jag vet. En kropp kryllande utav virilitet. Pepp, eller vad det heter. Skinkorna spänner som på en brunstig ardenner. Jag känner, ja, är det grannaste jag vet. Ensam bestymd från gamla kära Klara. Gamla Klara med Klara Bohemen. Här ser ni en bild från en svunnen storhetstid. Klara Bohemen med Nisse Fällin i spetsen. Och de andra bohemerna, broder Torberger, Erik Asklund med Asfalten och Halvfors med de små, små bokstäverna. Intellektuella Johansson och sexiga Jucke. Sexiga Jucke, det var jag. Det var Nisse som döpte mig till det. Det var en kväll på Café Cosmopolit på Vasagatan. Vi satt några stycken, det var kanske inte som man säger, torrlagda. Då tittade Nisse djupt och länge ner i vinglaset. Han tittade ofta djupt och länge i vinglaset innan han sa någonting. Och så gjorde han en gest här. Han hade fina gesten. Och så lade han tungan till rätta i munnen. Han hade en fin tunga. Och så sa han med sin lite hesa röst. Han hade en fin lite hes röst. Och så fäste han blicken på mig. Han hade en fin blick. Och så sa han, Jocke, sa han, du är fan i mig det sexigaste jag vet. Det var första gången jag hörde det ordet. Det var Nisse som uppfann det. Ah, fina ord, Nisse. Ah, ensam i kvällen den sena. Jag slåss med en smäktande vals. Han bodde ofta på Hotel Hellman, Nisse. Vägg i vägg med kasinoballetten. Men hos de madamerna hade Nisse ingen som helst chans. För han var ganska mager om bena. Till lika om armar och hals. Gamla Klara. Gamla kära Klara. På Londonbiografen spelade de hela den halvan. Och finalfilm. Och i hörna Klara Norra Kyrkogatan och Kungsgatan. Så tog vi och ropade ut. På Hollywood denna vecka den stora sensationen. Clark Gable och Spencer Tracy. Och på restaurang Pidens trea. Kunde man beställa in en halvportion mat, en femma renat och en öl. En öl som smakade öl. Öl, inte lätt pista eller öl. Så in med någon dykrummet och fimpa cigaretten i lungmoset och så var man på örat. Det var fint att vara på örat på den tiden. Man var snäll, god, glad och sällskaplig. Klappade madame i rumpan så sa hon tackar som frågar. Nu blir man insyn som vanligt förbyt om man klappar madame i arsle. Åh, förlåt. Men man får ju vara lite frispråkare nu och nämna saker deras rätta namn. Det har man lärt sig om television. Aktiebolag, Sveriges Television. Nej, det var fint. Det var fint och lite kulturellt att vara bohem på den tiden. Inte fan behövde vi någon socialvård. Vi vårdade oss själva. Får jag lämna några blommor i din vård? Jag tror inte att jag skulle bli politisk på något sätt. Inte alls. Den här borgarregeringen som vi har nu. Fan, det är ju som en vevan Robin Hood-film baklänges. Ta från de fattiga, ge till de rika. Ja, är det sexigast jag vet. Wallenberg, han är gammelmans förnuftig. Och Anders Wallen då tuftig. Men som Nisse sa, du Jocke är mera luftig. Långt ifrån armbågs knuftig. Och han var poet. Så jag är det sexigast jag vet. Det är ju en sån vänlig miljö. Folk är så glada att det kommer ut lite skojiga saker i parkerna. Det är tacksamt. Ni är inte känt av den folkparkspublik som busar på den här turnén? Det är väl mest parkgubbarna själva som i så fall får göra det om de river ner bänkarna eller slår sönder. De kastar inte flaskor på sig. Vi hade väntat oss det. Det kommer en annan champagneflaska på flickorna förstås. Men de är ju bortskämda med sånt. Man läser tidningar. Nej då, det är väl
Det är den publiken vi har. Det är den publiken parkerna verkligen skulle behöva. Det är familjepublik. Precis som det var en gång 1905 då ett sällskap dristat sig till att spela teater. Eskilstuna-Kuriren skrev: dessa kvällar vimlar parken av människor som med förtjusning begagnar tillfället att få sin vilostund från veckans släp med åskådande av teaterstycken. Förtjusningen var stor och bifallet livligt, och det var bara avsaknaden av bänkar som föranledde klagan. Ja, bänkarna kom senare, liksom tak över huvudet. Så sent som på slutet av 20-talet ansågs det billigare att riskera en regnskur än att bygga tak. I dagens folkpark har vi en blandning av stora, fina teaterlokaler, som här i Linköping till exempel, och Skogsbackens underbart charmiga teaterscen, som i Gamleby. Tycker ni det här programmet verkar rörigt? Har ni svårt att hänga med? Ja, jo. Det hade vi också faktiskt, där vi kastades från plats till plats, från scen till scen, från final till final med vårt turnégäng. Och vart vi kom var Chris och våra scenarbetare först på plats. När vi som publik sitter hemma och äter en god middag och fröjdas vid tanken på att få gå ut och ha kul på kvällen, då håller de som bäst på och förbereder vårt nöje. Och när vi sen kryper i säng, då håller de på att riva scenen för att åka till nästa plats. Dag efter dag. I love you. La da di da da. La da da da. No. Det är jag. Balansgång genom livet, så låt oss slå vatt om vår cirkus med
Snygga ben. God morgon, jag tänkte passa på att fråga. Och det var avslappat ska jag säga. Dagens första kund, god morgon för Svensson. God morgon. Och herr Svensson, god morgon. Det var trevligt. Herr Svensson, vad trevligt. God morgon. Herr Svensson, nej det är jag. Vad roligt att få se er. Jag tänkte kanske köpa 3 kilo potatis. Jag är optiker, det står på skylten. Är det det? Men det kanske det gör. Ja, det spelar ingen roll förresten. Jag skulle hit också. Jag har en minneslapp här. Varsågod. Ja, jag hör skillnad på det öra. Asså. För att kunna få läsa istället. Det går bra. Jag läser det. Ja, gör det. Läs. Ja, jag ska läsa upp för det. Nej, då såg jag inte. 2 dussin glasspinnar. Ja. Glasbitar ska det vara då, ja. Det ska det vara kanske. Tackar, tackar. Det var en stor ord. Vad ska du se? Tack så mycket. Alltså förlåt mig, ja. Vad ska du se? Vad ska du se? Vad ska du se? Det var långt dit. Ja, vi skulle alla den vägen vandra. Ja. Och vi får leva och hälsa. Ja, jag förstår så väl. Ja, jag förstår så väl. Vi är ny här. Ja, jag har varit här 24 år. Uh-huh. Så jag har 3,5 timmars övertid som jag tänkte ta ut i kompledigt nästa sommar. Det står en kaffekopp här, kan man få en skräp? Och förlåt mig, här står jag och håller på med annat. Oj, oj, oj. Va? Mår ni inte bra? Varför frågar ni det? Ni är alldeles grön i ansiktet. Har blivit grön i ansiktet? Ja. Jag vet, har blivit grön i ansiktet, man. Jag måste titta, jag banne mig. Jag blev alldeles grön i ansiktet. Och vilken kran jag har fått sig. Det är från ansiktet där. Jag är bara fråga, vad är det stora problem då? Ja, min stora problem är att jag springer alltid på folk. Haha, vi ser det inte för drömmen. Får jag ställa en liten fråga? Jag ställer den här då. Använder ni självglasögon? Ja, bara läskglasögon. För sin skull. Aha. Ni vill väl ha någonting som är starkare? Har ni något som är lite starkare så gör ingenting. Jag brukar alltid testa folk. Ni får läsa bokstäver så här. Så läser ni bara de stora bokstäverna. Så håller jag upp skylten så tittar ni där. Och så säger ni vad ni ser. Fan vad städer ska man bli noga. Det är underligt. Man törs inte se. Jag tror att du sopar under mattan. Min herre och min herre tittar på skylten. Här. Vilken skylt? Jaha, nu ser jag. Nu går båten snart. Får jag fråga så? Ja, det går bra. Ja, då, har ni glasögonen på er? Ja, hur ska jag kunna se det då? Om ni drar fodralet. Jaha. Var la jag det någonstans där då? Känn efter i pannan. Jag brukar alltid ha en massa i pannan när jag kommer hem och spelar. Där sitter de. Ja, ta av er då. Vi ska läsa naturell. Så har vi av skylten. Nu vill ni bara läsa de stora bokstäverna. Så läser ni här. Ta första översta bokstaven där. A! Nej, fuska inte! B. Nej, koncentrera er. C. Nej, men koncentrera er ordentligt. D. Nej, men försök att titta. Den översta. Ta i ordentligt. Ja, just ni fick mig hela röda raden. Lyftade. Även de där småa. Ja, ja. Väljer vad ni är skarpsyn. Oj, oj, oj. Här är nästa bokstav. Ta in från början och visa att ni verkligen har krydda. Ja, ni fick... ni fick med hela ön här. Ni är skarpsyn, ni är rena havsörnen. Stolt emot dig i er energi. En havsörn framåt. Ni får inte flyga här inne. Tänk på att ni är fridlyst. Jaha. Har ni fått några ägg i år?
Nej, det tror jag inte. Har ni inte? Nej. Jag har på restaurangen där nere. Jag brukar äta varje morgon. Jaha. Nu ska vi ta nästa bokstav. Nej, den har gått sönder. Fattar så mycket. Nej, jo, förlåt, men det ska vara så där. Nu förstörde jag för. Jag ska hjälpa er på traven lite. Vad använder man ögonen till att... se? Ja, det är riktigt! Det är så skarpt. Det kanske till och med kan läsa vad som står på undersidan här. Ja, det blir nog lite knivigare. Knivigare? Det är omöjligt, begriper ni väl. Inte så dumma som trycker någonting på undersidan. Hur kan det vara som är baskat dumma? Sådana människor som kommer hit. Om de hade tryckt någonting... Här står det någonting. Här står det. Ni ska se för lite ner. Här står det. Hetsog och söner. 3000 exemplar. Jävla massa sönerna, herre gubbe. Om ni tittar på mitt håll, ser ni något bokstavsliknande föremål? Jag bara frågar. A! Jag vann i mig! Ni fick med hela A! Det var... O! Nej, A! O! Nej, det är bokhyllan! T! T! Va? T! Vadå? T! Ni har nyss fått kaffe! Var det kaffe där? Vad är det här då? I! Jag ser nej, förlåt mig, det är jag som distraherar. Ja. Lite tid! Ingenting. Nu ska vi skärpa oss, vi ska ta och titta ut ett par lämpliga linser. Ja, tack! Tack inte mig, sa flickan. Det här som är största besväret. Det sa vi alltid när jag var inkallad. Ja, när jag var inkallad då? Ja visst, jag låg i lottakåret. Oj då. Vad var det då? Ja, var man laj där. Jag fick ta hand om allt skräp. Er fru. Ja. Så går jag bort här i rummet. Sen frågar jag. Vad ser ni nu då? Ingenting. Det är riktigt. Det är fantastiskt. Det är fantastiskt. Åh, vad snyggt. Vad så klädsam. Två mörka ögon och ett gyllene hår. När det var visst igår. Två mörka ögon varav ett återstår. Vad ser ni nu? Vad jag ser? Ja. Jag ser glaset. Ni ser glaset, ja, ni ser glaset. Då ska vi ta en annan sak. Oj då, titta nu. Tappar jag glaset här. Jag har ett glas för mycket där. Ja. Pappa lämnar en pilgrej, sin pilgrej efter sig. Ja. Sätter jag den där. Han uppfann pilgrejen. Vad med? Han går till arm. Så frågar jag, vad säger ni nu? Prips! Va? Prips! Ni kan inte sitta och säga prips här! Jodå! Är ni törstig? Ja tack, prips! Det blir ingen reklam! Jag bannar mig, det är en gammal ölkapsyl! Ja! Det är ja, jag hör det! Folköl står det! Oj! Jag tyckte det var svårt att få ner det! Ja, det var nära ögat! Vilket öga då? Ja, det var ju det ena här. Nu ska jag ta ett prov. Ni ska sitta fullständigt lugn, bara följa sedens rörelse. Så börjar jag nu så. Ah, nu följ lugnt. Hur är det? Ja, men hur är det här då? Det är inte bra. Ja, då får vi ta och pröva här borta. Ja. Det är bra. Det är bra mycket sämre. Det är bra. Där har vi, där ligger skärpan. Vi är baksyn. Jag ska slippa till med backspelar åt er.
Fan, vi vill här stiga fram till vi som är sitt på snygga bågar. Ja, tack, om jag vågar. Alla modiga bågar och vågar. Vad ska vi stiga fram? Tack så mycket, tack, tack. Jag tänkte på moderna lite krass. Hallå. Jingle bell, jingle bell, jingle bell. Hallå? Nu ska vi se här. Fan vad skägget växer i värmen. Det första glasögonen som hamnar på månens baksida. Långt under glasögon. Ja, det här var ju, de känns väldigt, men de glider. De är felvallade. De realiserar sig vintras. Jag har här med näsbromsar här. Som är döpt efter Mupparnas primadonna. Miss P. De är väldigt personliga, de smittar av sig. Det är fantastiskt. Ut rena spädgrisen. Jag undrar, törs man gå ut på stan i de här? Slakta det! Jag kommer att slakta det! Men hörru, du måste låna med en spegel. Ja, ta en spegel, ska jag spela för dig. Hörru, spegel, sa jag. Hallå, jag sa spegel. Ja, just det, det är bara att ta en spegel, sa jag. Ja, jag får bara lite. Ja, men det här, jag lånar. Nej, men hörru! Det här kan jag inte gå ut på stan. Visst kan jag det? Det här ser ju hemskt ut. Nej, ta på er hatten bara. Det hjälper inte. Här kommer en hackspett. Titta här, så här. Det är ju hemskt. Ah! Det är ingen spegel, det är porträtt av min fru. Åh, herregud. Skulle ni också göra? Här ligger så mycket glasögon och jag lånar ett par här bara. Ja, det är bara att ta det för. Nej men, de här var ju fantastiska. Här har jag aldrig varit. Nej men aldrig. Jag tar ju fel glasögon, jag tar mina glasögon. Det är möjligt, men bra var de. Nej, man, det är inte, det här är inte mina glasögon. Försök inte med mig, jag har aldrig sett så här bra hela mitt liv. Åh, vad snyggt vi har här. Det är era glasögon naturligtvis. Ja, det här är era. Ja, men då byter vi. Ja. Kunden har alltid rätt. Alla blir nöjda. Tack så mycket. Välkomna åter. Tackar, vilken skillnad. Tack så mycket. Tackar, tackar. God afton igen. Jag tänkte att vi så här på slutet så här skulle ta en liten önskestund. Ni skulle få önska vad som helst ur min rikhaltiga repertoar. Nu förstår jag att ni kan inte komma ihåg allting vad jag, alla dumheter jag har sagt i radio och tv. Så därför tänkte jag att vi skulle koncentrera oss i två nummer. Och det är att jag är lite osäker på texten i det ena numret, så jag tänkte att jag får önska det andra. Ja. Jag tänkte sätta mig och prata lite grann här. Det är min bok, Den stora familjen. Ni tror ni kanske jag ska imitera två andra världsstjärnor. Dave Allan och Hagge Geigert. Nej, inte alls. Det är så att jag brukar... På gamla kasinon så satt jag ofta så här och pratade med publiken lite intimt så här. Och det är inte så tokigt, eller hur damerna? Man blir lite mer intim på kanten när man sitter så här nära varandra. Det är klart, på kasinon så var det lite trängre. Vi satt nästan i knät på varandra ibland. Och det var ju angenämt faktiskt vissa kvällar när jag satt vackra flickor på första bänk. Ja, det gör det ju kväll också för alldeles. Så kom man ner sig där knät sen så. Tänk att det ska vara så svårt, att det ska vara så svårt att hålla ihop och vara som en stor familj och tycka om varandra och sitta knät på varandra. Jag tycker hela världen skulle kunna vara som en stor familj. Det skulle behöva vara sån diskriminering och nedvärdering av folk som ser lite annorlunda ut eller bor i ett annat land. Men jag tycker att hela världen skulle kunna vara som en stor familj. Så var under storkonflikten till exempel, då satt vi hela familjen liksom på kvällarna och glodde på testbilden i tv. Ja. Var vi som en enda stor familj? Nej, det vore skönt om hela världen kunde vara som en enda stor familj.
Bortsett från kineserna förstås. Med sina kantbollar i pingpong. De påstår att pingpong är den största inomhussporten i Kina. Jag undrar det. Ja. Nej, de är i alla fall över 800 miljoner människor. De kan inte ha kommit till på en höst. Bara. Kanske någonstans i närheten. Men det är en annan historia. Men där tänker man alla kunde vara som en stor familj. Va? Och acceptera varandra. Eller acceptera som Anatolian Palme brukar säga till er. Själv har det så svårt för iranerna också. Eller iranierna om de heter så. Alltså. De håller 50 amerikaner som gisslan samtidigt som de står utanför fängelset och skriker Yankees go home. Va? Det är ingen logik. Och araberna ska inte tala om. Alltså. De ljuger och skäl och sticker iväg på sina dromedarer. När de inte ligger med ansikt mot Mecka. Som får halvsula knäna en gång i veckan. Nej, jag tycker alla skulle kunna vara som en enda stor familj. Jag blir alldeles förtvivlad när jag ser hur de behandlar de stackars negrerna. Jag träffade en sån här svarting om dagen, jag tog en i hand och hälsade på. Inte svärtade de. Det har blivit lite bättre nu för alldeles när man, sparbankerna har börjat med det här konta kinte-konto. Fast då får man ju bara sätta in svarta pengar. Höjden av rasdiskriminering, det tycker jag är det här radioschacket. Dagens drag i radioschacket, va? Det är förfärligt. Jag hörde häromdagen en kommentator stå och säger rakt ut bara i radioschacket. Vit dam slår svart bonde på E4. Det är ju förfärligt. Och en så trafikerad väg också. Tänk bara om alla kunde vara som vi europeer, va? Vidsynt och toleranta. Jag har alltid sagt, det är något visst med den gamla världen. Och vet ni varför? Därför att vi har en kultur och en ärlighet att falla tillbaka på. Ja, inte italienarna förstås. De kommer inte själv våra flickor och sjunglerar med pannkakor. Jag var i en ganska brysam situation häromdagen förresten. Då fick jag se en skylt som stod pizzeria på. Inte fast var någon här i toaletten. Och ryssarna ska vi bara inte tala om. Nej, inte ryssarna. Nej, de säger att de är så gästfria och gästvänliga. Men man ska akta sig noga för att bjuda tillbaka. Då kanske de tar 80 000 man med sig. Och normen är bort med och normen. De är stora i korken. Va? Den här oljan har gått om så tuvet så när de snyter sig så får de oljefläckar på nästuken. Och danskarna ska vi heller inte tala om. Förstår man i alla fall inte vad de säger i tv. Så ska de... Men alla vi andra, va? Alla vi svenskar. Tänk om alla kunde vara som vi. Vi älskar ju varann, uppskattar varann. Efter förtjänst kan man säga. Ingen dålig förtjänst. Liksom. Nej, tänk om alla kunde vara som vi. Ja, bortsett från skåningar, smålänningar och norrlänningar. Det är ju släktet för sig det. Men alla vi andra, va? Alla vi här omkring, jag är i Nyköping i kväll, va? Ja. Alla vi här i Nyköping, va? Eller för att konstatera ytterligare, tänk om alla kunde vara som vi här på, i folkparken. Va? Här på parketten. Så. Framförallt här på scen. Vi är som en enda stor familj. Eller för att konstatera ännu ytterligare, tänk om alla kunde vara som jag själv. Och Ola Ullsten. Apropå Ullsten så har jag ett litet familjefoto, ett familjeporträtt som jag har här. Det är inget stort foto, det är ett litet foto. Det är en gruppbild av Folkpartiet. Hallå där, vad ska du ta vägen någonstans? Jag ska till soptippen. Med basen? Ja visst, det är Transportarbetarförbundets gamla bas. If I were the only girl in the world, and I were the only boy, what happened? Nothing. Kloster,
högste Petern heter Paternoster. Alla livets fröjder vi en knäcka oss, vi vill bara leva för att späka oss. När vi vandrar hem på klara porra, vattnas i våra munnar torra. Och när vi har varit på porrklubb någon kväll och vi återsitter i vår trånga cell, då tar vi tagelskjortan på, då tar vi tagelskjortan på. Att man vill synda då, det kan ju vara en person. Själen är det ful och grå, ända från kissa och till tå. Då är det skönt att gå med tagelskjortan på. Som kan ni finna varför prästen inte kan vara kvinna. Skillnaden är inte stor så att det stör, och dessutom hänger prästens kappa för. Saken spred på oro och förbittran. Ärkebiskop Sundby tappar mitran. Mässan måste hållas på ett högre plan. Själva tycker vi den börjar likna på. Tar vi tagelskjortan på, att man vill synda då, det kan ju vara en person. Själen är det ful och grå, ända från gäst och till tå. Då är det skönt att gå med tagelskjortan på. En gång klev i badet, var det som vi bunkar ville ha det. Rubens småla oss med både färg och kraft, när vi stirrade med ögonen på skaft. I klosset målar vi små akvareller, och då står vi själva som modeller. I somras när jag visade mig naken spritt, en nunna svimmade när hon såg min. Det är jag som har skrivit den. Det är han som har skrivit den. Det är han som har. Det där är ingen Sankt Bernhard. Det är skönt att gå med tagelskjortan på.